Ja, hejsan och hjärtligt välkomna till den här trailern som handlar om en utbildning som vi har fått mycket frågor om. Det är en utbildning som jag speciellt brinner mycket för. Det är jag som är ansvarig för den och är väldigt mycket ute och jobbar med de här bitarna. Utbildningen är förstås, som ni kanske redan har förstått, systematiskt arbetsmiljöarbete, och den är skapad så att man kan dels ta till sig kunskapen och sen att jobba med det här på ett långsiktigt sätt. Jag skrev OSA också, det är för att OSA-planen, dels får mycket frågor om den, och den ingår ju i det här, och det är väldigt viktigt. Organisatorisk och social arbetsmiljö. Vi kommer in lite djupare på den senare. Den här utbildningen har vi byggt upp så att man kan få den på olika sätt. Dels så kallar det för klassisk stil, och då är det så att vi kommer ut, vi undervisar och utbildar och jobbar tillsammans fram en handlingsplan för hur ska vi göra när jag går härifrån? Hur sätter vi igång arbetet? Och det är att förstå förståelsen och få grepp på skapandet och genomförandet. Och det är också för att det ska tänkas långsiktigt. Det som är fördel med det här är att under tiden så jobbar vi fram handlingsplanen, och att man hela tiden, det är ju öppet för frågor hela vägen, så att vi har en skarp dialog där. Men idag, och som vi lever just nu, så är det ju så att vi också behöver det här digitalt, så att vi jobbar också via Zoom och Teams. Jag får säga bara en liten parentes att Zoom är nog min favorit, men jag vet att det är många där ute som har Microsoft Teams, och det går förstås alldeles utmärkt att jobba i den också. Så där har vi då en digital utbildning, men sen så har vi också nu just skapat en hela e-utbildningen för den här delen, arbetsmiljön. Och då är det, den är ganska så statisk ju, man får den och så får man all information. Så därför har vi också då en tilläggsdel där man också kan ringa oss och få hjälp under tiden om det är saker som man behöver stötta med utöver det. Många arbetsplatser klarar sig alldeles utmärkt, men ibland så kan det vara saker som gör att man behöver ha lite extra stöttning. Yes, då kanske ni är sugna på att veta vad den här utbildningen innehåller. Ja, och då startar man ju gärna med arbetsmiljölagen. Vi måste ju ha någonting att stå på, vi måste veta vad vi ska förhålla oss till. Vad får vi göra och vad får vi inte göra? Den är ju ganska, kan man tänka direkt, ja men den här, det är ju bara att läsa igenom så har man koll. Men där kommer ju tas upp mycket exempel. Det finns gråzoner, så man ser till att det här verkligen finns och fungerar. Och man känner sig trygg och kan stötta sig mot det. Och då i och med det också så har vi ju då de här AFSarna som vi kanske också känner till. Arbetsmiljöverkets författningssamling. Det är en förkortning som jag tycker är bra att veta om vad den står för faktiskt. Det kommer ut varje år eller vartannat år nya såna här, eller uppdaterade. Så det är bra att någon på arbetsplatsen också har koll på, ser vilka är det som kommer ut och uppdateringarna, hur är det någonting som gäller för vår arbetsplats. De två jag skrivit upp är de viktigaste, och grunden för den här utbildningen, det är de fem stycken paragrafer från AFSEN 2015:4. Och den första där som jag skulle vilja bara säga, nämna lite här, det är faktiskt att i paragraf 6 i den här AFSEN så står det väldigt tydligt att det är ett kunskapskrav som ställs på chefer och arbetsledare på arbetsplatser. Så därför är den här utbildningen väldigt smidig. Har man gått den här utbildningen, ja då kan man posta ut. Då har man fått det här. Då har man den säkrad. Det är en garanti som vi står för. Så. Förutom det, så när man har gått igenom de här bitarna, så har man ju en liten plattform att stå på, men sen gäller det också då att anpassa sig till just sin arbetsplats. Och det är ett arbete som är där det riktiga arbetet sätts igång, skulle jag vilja säga. Här gäller det att skapa och forma för just de förutsättningar och den verksamhet som du och ni har. Och där också då blir det till slut en liten checklista, och det är då min roll att se till att den här checklistan baseras mot den här AFSAN och framförallt de här fem paragraferna i 2015:4. Och sen då är det också viktigt med en arbetsmiljöpolicy. Och om man tänker sig Sverige idag och alla arbetsplatser, så är det väldigt få som har det ibland. Och det är faktiskt lag på att när man är över 10 anställda så ska man ha en skriftlig arbetsmiljöpolicy. Så det som vi gör då, det är att se till att det finns och att vi har jobbat med den. Och vad är då en arbetsmiljöpolicy? En kort, otroligt kort beskrivning, så kan man säga att det är det önskade läget. Hur vill vi ha det på den här arbetsplatsen?
Och det är det man ska jobba mot sen då, med OSA-plan och mer och mer strukturellt målarbete. Och då blir det ju det här att vi kommer förbereda oss och genomgång av arbetet kring OSA-planen. Så att när utbildningen är klar, ja då har man en plan som gör att vi faktiskt kan sätta det här i verket sen. Och det blir ju en trygghet också. Och OSA-planen är också krav på. Det är så att Arbetsmiljöverket för några år sedan hade väldiga inspektioner och åkte ut till företag och tittade på det här. Och då var det så att det var väldigt många, över hälften, som inte hade en OSA-plan. Och då blev det för vissa ganska lite större bolag blev det faktiskt till och med miljonviten för att man inte hade det här. Så det är viktigt, och det är det som man, konkreta planen man jobbar efter. Genomgång av förutsättningar för arbetet med någonting som är otroligt viktigt för mig och som jag brinner mest för i det här, och det är det här med som handlar om kränkningar, mobbning, diskriminering. Där kommer vi också ha en tung bit i den här utbildningen som är väldigt intressant och otroligt spännande. Det blir ju lite åt det analytiska hållet och psykologiska hållet, därför att det är väldigt få människor som menar genuint illa med det, och de här värderingarna vi har som vi går igenom och dagligen träffar människor och så vidare vandrar ju ibland iväg lite grann. Ett tydligt exempel på det är till exempel det här med åldersdiskriminering, som faktiskt är den vanligaste diskrimineringen i Sverige idag. Det finns en diskussion som jag såg alldeles nyligen på LinkedIn, där det var så att det har dykt upp en del annonser som folk uppmärksammar när det gäller rekrytering, alltså rekryteringsannonser, där det finns tydliga diskrimineringsbitar som ju faktiskt skulle bli fällda troligtvis om man satte emot diskrimineringslagen. Och det är väldigt sällan illa ment, man vill ju bara få den bästa personen, men hur gör man det på ett öppet sätt som inte är diskriminerande? Så tipset till er är att tänk på det här med att åldersdiskriminering är någonting som smyger sig in väldigt mycket, och att ni håller så öppet tankesätt som möjligt när ni rekryterar. Förutom det då, så har vi också någonting som är väldigt viktigt och skapar en trygghet på arbetsplatsen. Det är om det skulle ske någonting, om det skulle ske en olycka, vem gör vad då? Alltså rapportering, anmälan och utredning. Hur och när och varför och vem. Så att vi har det och känner oss trygga i det. Ja, det här är ungefär det som vi täcker under utbildningen. Och som vi också då kan sammantaget vara en garant för att ni kan hänvisa till oss och påvisa att vi har gått den här och gjort den här utbildningen, som gör att man också då känner sig trygg med OSA-plan, arbetsmiljöpolicy och vad man får och inte får göra. Och vem ska då gå den här utbildningen? Jo, det är chefer och ledare. Och att jag skriver ledare handlar om att det är arbetsledare, i vissa fall också teamleaders, de som har det här ansvaret. Men sen tycker jag också som sagt att skyddsombuden tillsammans med ledare och arbetsledare ska gå det här, för att man ska få en så stor bild som möjligt och en så öppen diskussion om det här som möjligt, så att det blir en så förankrad och stark process som möjligt som håller i längden. Och det vi vill göra då med den här utbildningen är ju att skapa förutsättningar för att tillsammans kunna planera och följa upp arbetsmiljöarbetet. Och längst bak, vad handlar allt om det här om egentligen? Jo, det är ju skapa välmående.